Mossa på er alla människor, barnen. Här är jag igen, men det blir väl sista gången tror jag. Det här kapitlet heter L-I-V. Liv blir det på svenska. L-I-V. Men nu var det ju romerska. Och det var siffror. Och L betydde 50. Och I betydde 1. Och V betydde 5. Så att det blir 50. Och 5 minus 1 är 4. Så det blir 54. I och med att I står framför V, då är det 5 minus 1. Hade V stått. I ett stått på sidan efter V1, då hade det blivit 6. Men nu blir det 4 bara. V minus 1 är 4. 54. Hos Holger Nilssons. Tisdag den 8 november. Det var en dag då det var disigt och tungt väder. Vildgässen hade betat på de stora åkrarna omkring Skurups kyrka och satt och höll middagsvila då Akka kom fram till pojken. Det ser ut som om vi skulle få lugnt väder nu en tid, sa hon. Och jag tänker att vi kommer att fara över Östersjön imorgon. Ja, så sa pojken helt kort, för strupen snörde samman på honom så att han inte kunde tala. Han hade nog ändå hoppats att det skulle ha blivit löst. Han skulle ha blivit löst ur förtrollningen medan han var i Skåne. Vi är nog tämligen nära Västra Vemmenhög nu, sa Akka. Och jag tänkte att du kanske vill fara hem en stund. Det kommer att dröja innan du får se någon av de dina. Det är nog bäst att låta bli, sa pojken. Men det hördes på rösten att han blev glad över förslaget. Om gåsakaren stannar här hos oss så kan ju ingen olycka ske, sa Akka. Jag tycker att du borde ta reda på hur de har det hemma hos dig. Du kan måhända hjälpa dem på något sätt fastän du inte blir människa. Ja, det har ni rätt i, mor Akka. Det borde jag ha tänkt på förut, sa pojken och blev helt ivrig. I nästa ögonblick var han och förargåsen på väg till Holger Nilssons. Och det dröjde inte länge förrän Akka slog ner bakom stengärdsgården som gick runt om husmansstället. Det var det var nog, sa pojken. Det var just för bössans skull som jag stannade hemma istället för att gå till kyrkan den där söndagen. Då törs jag inte stå här och vänta på dig, sa Akka. Det blir bäst att du kommer och möter oss vid Smygehuk imorgon bittida. Så får du bli kvar hemma över natten. Nej, res inte än, mor Akka, sa pojken och sprang hastigt ner från gärdsgården. Han visste inte hur det kom sig, men han fick en känsla av att det skulle hända vildgåsen eller honom själv något så att de aldrig skulle kunna råkas mer. Ni ser nog att jag är bedrövad därför att jag inte kan få min rätta skepnad tillbaka, fortfor han. Men jag vill säga er att jag inte ångrar att jag följde med er i våras. Nej. Jag vill heller aldrig bli mer människa än att jag inte skulle få göra den resan. Akka sög in luft ett par gånger innan hon svarade. Det är en sak som jag borde ha talat med dig om förut, men eftersom du inte skulle vända tillbaka till det dina tyckte jag att det inte var någon brådska. Det kan ändå aldrig skada att ha det sagt. Ni vet nog att jag gärna vill göra er till vilje, sa pojken. Om du har lärt dig något gott hos oss, Tummetott, så kanske du inte tycker att människorna bör vara ensamma på jorden.
sa förargåsen högtidligt. Tänk på att ni har ett stort land och att ni nog kunde ha råd att lämna några nakna skär och några grunda sjöar och sumpiga mossar och några öde fjäll och avlägsna skogar åt oss fattiga djur, där vi fick vara i fred. I all min tid har jag varit jagad och förföljd. Det vore gott att veta att det fanns en fristad också för en sån som jag. Nog skulle jag ha varit glad om jag hade kunnat hjälpa er med detta, sa pojken. Men jag får väl aldrig någon makt bland människor. Nej, vi står här och talar som om vi aldrig skulle träffas någon mer, sa Akka. Och vi kommer väl ändå att mötas imorgon. Nu ska jag föra tillbaka till de mina. Hon lyfte vingarna, men hon kom åter, strök ett par gånger med näbben uppåt och neråt, tummet åt, och flög så äntligen sin väg. Det var ljus en dag, men ingen människa rörde sig på gården, så att pojken kunde gå vart han ville. Han skyndade till kostallet för att stå hos korna, visste han att han skulle få bäst besked. Det såg bedrövligt ut i ladugården. I våras hade det funnits tre präktiga kreatur där. Men nu stod där bara en enda ko. Det var Majros, och det märktes på henne att hon längtade efter sina kamrater. Hon hängde med huvudet och hade knappt rört ett strå av maten som låg framför henne. God dag, Majros, sa pojken och sprang utan fruktan in i båset. Hur står det till med mor och far? Hur mår katten och gässen och hönsen? Och var har du gjort av stjärna och guldlilja? När Majros hörde pojkens röst ryckte hon till, och det såg ut som om hon skulle ha ämnat stånga honom. Men hon var inte så häftig nu som förr, utan hon gav sig tid att se på Nils Holgersson innan hon stötte till. Han var lika liten som när han for sin väg, och han var klädd på samma sätt, men han var sig ändå olik, alldeles olik. Den Nils Holgersson som hade farit bort i våras hade haft en tung och långsam gång, släpig röst och sömniga ögon. Men den som kom igen var lätt och vig, rask i talet, och ögon hade han som lyste och blixtrade. Han hade en så käck kollning att man måste få respekt för honom så liten han var. Och fastän han inte själv såg glad ut, blev den glad som såg honom. Råmade Majros. De sa att du hade blivit annorlunda, men jag hade inte kunnat tro det. Välkommen hem, Nils Holgersson, välkommen hem. Det här var den första glada stunden som jag har haft på aldrig så länge. Tack ska du ha, Majros, sa pojken och kände sig riktigt glad över att bli så väl mottagen. Tala nu om hur det står till med far och mor. De har inte haft annat än sorger allt sedan du for din väg, sa Majros. Allra värst är det med den dyra hästen som har stått och ätit hela sommaren. Din far tycker inte att han vill skjuta den, och inte kan han få den såld. Det är för hästens skull som både stjärna och guldlilja har kommit härifrån. Det var en annan sak som pojken egentligen ville veta, men han var förlägen för att fråga rent ut. Därför sa han, mor blev väl allt bra ledsen när hon fick se att Mårten Gåskar var bortflugen. Jag tror inte att hon skulle ha sörjt så mycket för Gåskarn om hon hade vetat hur det gick till när han for sin väg. Nu klagar hon mest över allt att det var hennes egen son som smög sig hemifrån och tog gåskaren med sig. Ja, så hon tror att jag stal bort gåskaren, sa pojken. Vad annat skulle hon tro? Far och mor inbillar sig väl att jag har drivit omkring i sommar som en annan landstrykare. De tänker att stå illa till med dig, sa Majros. Och de har sörjt över dig så som man sörjer när det käraste man äger har gått förlorat. Pojken gick helt hastigt ut ur kostallet när han hade fått höra detta och begav sig in i häststallet. Det var litet men snyggt och fint.
Det märktes på allting att Holger Nilsson hade velat inrätta det så att nykomlingen skulle trivas. Där inne stod en präktig grannhäst som riktigt sken av välmåga. God dag i stallet, sa pojken. Jag har hört att det ska finnas en sjuk häst här. Det kan väl aldrig vara du som ser så frisk och välmående ut. Hästen vände på huvudet och såg noga på pojken. Är du sonen i huset, sa han. Jag har hört mycket ont om honom. Men du har ett så gott utseende att jag aldrig skulle tro att du vore han om jag inte visste att han hade blivit förvandlad till en pyssling. Jag vet nog att jag har lämnat ett dåligt namn efter mig här på gården, sa Nils Holgersson. Min egen mor tror att jag gav mig iväg som en tjuv, men det kan göra detsamma. Jag ska inte dröja länge hemma. Innan jag går vill jag i alla fall höra vad det är som fattas dig. Skada att du inte stannar, sa hästen. För att jag känner på mig att vi skulle ha blivit goda vänner. Men mig är det inte något annat fel än att jag har fått något i foten. En knivsudd eller vad det kan vara. Det sitter så väl gömt att doktorn inte har kunnat finna den. Men den sticker och sticker så att jag rakt inte kan gå. Om du ville tala om för Holger Nilsson vad som fattas mig, så tror jag att han lätt kunde hjälpa mig. Jag skulle bli glad av att kunna göra nytta för mig. Jag riktigt skäms att stå och äta utan att arbeta. Och det var väl att du inte hade någon riktig sjukdom, sa Nils Holgersson. Jag får försöka att ställa till att du blir botad. Det gör dig väl ingenting om jag tar och ritar lite med min kniv här på din hov. Nils Holgersson var nätt och jämnt färdig med hästen när han hörde röster uppe på gården. Han sköt upp stalldörren lite på glänt och såg ut. Det var bekymmer. Mor hade fått många fler rynkor i ansiktet än förut och fars hår hade grånat. Mor gick och talade med far om att han borde försöka få ett lån av hennes svåger. Nej, jag vill inte låna mera pengar, sa far, just då han gick förbi stallet. Ingenting är så svårt som att vara skuldsatt. Det är bättre att sälja stugan. Jag skulle inte ha så mycket emot att vi fick göra oss av med den, sa mor, om det inte vore för pojkens skull. Men var ska han ta vägen om han kommer hem en dag? Fattig och eländig som man kan förstå att han ska vara. Och vi inte finns här. Ja, du har rätt i detta, sa far. Men vi får väl be de som kommer efter oss att de tar vänligt emot honom och talar om för honom att han är välkommen till oss. Vi ska inte säga ett ont ord hurdan han är. Ska vi, mor? Åh nej då. Om jag bara hade honom här tillbaka så att jag visste att han inte behövde svälta och frysa ute på vägarna, skulle jag inte fråga efter något annat. När far och mor hade sagt detta gick de in och pojken kunde inte höra mer av deras samtal. Han blev allt mycket glad och rörd när han hörde att de hyste så stor kärlek för honom, fastän de trodde att han hade kommit på avvägar. Och han skulle ha velat skynda fram till dem. Men det blir kanske en större sorg för dem om de får se mig sån som jag nu är, tänkte han. Medan han stod och tvekade kom ett åkdon och stannade. De höll varann i hand när de vandrade upp till huset. De kom så stilla och allvarliga, men med en vacker glans av lycka i ögonen. När de var ungefär mitt på gården hejdade Åsa Gåsapiga sin far och sa till honom: Ni kommer väl ihåg, far, att ni inte får säga något till dem om träskon eller om gässen eller om pysslingen som var så lik Nils Holgersson och om att det inte var han själv måste det vara
ändå ha haft något att göra med honom. Nej, för all del, sa Jon Assarsson. Jag ska bara säga att du fick en god hjälp av deras son flera gånger medan du gick och sökte efter mig. Och att vi därför har kommit hit för att fråga om vi inte kan göra dem någon tjänst tillbaka. Nu när jag har blivit en burgen. Jag vet nog att du kan lägga dina ord väl, sa Åsa. Det var bara det där enda som jag ville att du inte skulle säga. De gick in i stugan och pojken skulle bra gärna vilja höra vad de talade om där inne. Men han vågade sig inte ut på gårdsplanen. Det gick inte särskilt lång tid förrän de kom ut igen och då följde far och mor med dem ner till grinden. Det var märkvärdigt vad glada det nu var. De såg ut som om de hade fått ett nytt liv. När de främmande var borta stod far och mor kvar vid grinden och såg efter dem. Ja, nu bryr jag mig inte om att vara bedrövad mer, sa mor, sedan jag har fått höra så mycket gott om Nils. Det var kanske inte så mycket som de berättade om honom, sa far betänksamt. Var det inte nog att de kom särskilt resande för att säga att de ville hjälpa oss, därför att vår Nils hade gjort dem stora tjänster. Jag tycker att du skulle ha tagit emot deras anbud i alla fall. Nej, mor, jag vill inte ta emot pengar av någon, varken som skänk eller lån. Jag vill göra mig fri från skulderna nu, för det första, och sedan ska vi arbeta oss upp igen. Vi är inte så lastgamla än, du mor. Far riktigt skrattade när han sa detta. Jag tror att du tycker det blir roligt att sälja det här stället som vi har lagt ner så mycket arbete på, sa mor. Du förstår allt varför jag skrattar, sa far. Det var detta, att pojken har gått förlorad, som tyngde mig, ner mig så att jag var alldeles maktlös. Men nu när jag vet att han lever och har artat sig väl, då ska du få se att Holger Nilsson ännu duger till något. Mor gick in i stugan, men pojken fick brått att krypa undan in i en vrå, för far kom till stallet. Han gick in i spiltan till hästen och tog, som han brukade, upp foten för att försöka upptäcka vad det var för fel med den. Vad är detta, sa far, för han såg att det stod några bokstäver inristade på hoven. Ta ut järnet ur foten, läste han. Och såg sig omkring, undrande och spörjande, men började i alla fall titta och känna på hovens undersida. Där tror jag sannoliken att det sitter något vast, mumlade han om en stund. Medan far sysslade med hästen och pojken satt undan krupen i stallvrån, hände det att det kom annat främmande till gården. Det förhöll sig nämligen så att när Mårten Gåskar var så nära sitt forna hem, hade han rakt inte kunnat motstå lusten att visa hustru och barn för de gamla kamraterna på husmansstället, utan helt enkelt tagit dunfin och gästlingarna med sig och farit iväg. Det fanns ingen människa ute på gården hos Holger Nilssons när gåskaren kom fram. Han slog sig ner i all sköns trygghet och gick lugnt omkring och visade dunfin hur präktigt han hade haft det då han ännu var tamgås. När de hade besett hela gårdsplanen märkte han att dörren till kostallet stod öppen. Titta hit ett ögonblick, sa han, så får ni se hur jag bodde förr i världen. Det var annat än att hålla till i träsk och kärr som vi ju nu gör. Gåskaren stod på tröskel och såg inåt kostallet. Nu nös jag. Inåt kostallet. Det finns ingen människa här, sa han. Kom dunfin, så får du se på gåskätten. Var inte rädd, det är inte det minsta farligt. Härpå gick gåskarn dunfin och alla sex ungarna raka vägen in i gåskätten för att se i vilken ståt och härlighet den store vite hade levt innan han gav sig i lag med vildgäss. Jo, så hade vi det. Det där var min plats och där stod mathon, hon som alltid var fylld med havre och vatten, sa gåskarn.
Vänta, det finns lite mat i den nu med. Och därmed rusade han bort till hon och började sörpla i sig havre. Men Dunfin var orolig. Låt oss gå ut igen, sa hon. Bara ett par korn till, sa gåskarn. I detsamma upphävde han ett skrik och skyndade mot utgången. Men det var för sent. Dörren smällde igen. Matmor stod utanför och la på kroken. Och där var de instängda. Far hade dragit ut ett vasst järnstycke ur svartens fot. Och stod helt förnöjt och smekte sin häst. Då mor skyndade in i stallet. Kom far och se vad jag har gjort för en fångst, sa hon. Nej, vänta mor, titta först hit, sa far. Nu har jag fått reda på vad som fattades hästen. Jag tror att lyckan börjar vända åter till oss, sa mor. Tänk du att den stora gåskaren som försvann i våras måste ha följt med vildgässen. Han har kommit tillbaka hit i sällskap med 7 vildgäss. De gick in i gåskätten och jag har stängt in dem där allihop. Det var då märkvärdigt, sa Holger Nilsson. Och vet du, mor, att det bästa med detta är att vi inte mer behöver tro att pojken tog gåskaren med sig när han gick hemifrån. Ja, det har du rätt i, far. Men jag är rädd att vi blir tvungna att slakta dem nu ikväll. Vi har Mårten gås om ett par dagar och vi får skynda oss om vi ska hinna få in dem till stan. Ja, jag tycker det är rent synd att slakta gåskaren när han kommit hem till oss med så stort följe, sa Holger Nilsson. Om det vore andra tider skulle han ju få leva. Men när vi själva ska flytta härifrån kan vi ju inte behålla gässen. Ja, det är sant det. Kom med och hjälp mig att bära in dem i stugan, sa mor. De gick sin väg. Och ett par ögonblick därefter såg pojken hur far kom med Dunfin och Mårten gåskarl, en under vardera armen, och gick in i huset med i sällskap med mor. Gåskarlen ropade, Tummetott, kom och hjälp mig! Som han brukade när han var i fara, fast han inte kunde veta att pojken fanns i närheten. Nils Holgersson hörde honom nog, men han stod kvar i stalldörren i alla fall. Han dröjde inte därför att han visste att det skulle vara bra för honom själv att gåskaren blev lagd på slaktbänken. Det kom han inte en gång ihåg i det ögonblicket, utan därför att om han skulle kunna rädda gåskaren måste han visa sig för far och mor, och för detta hade han en stor motvilja. De har det ju svårt nog ändå, tänkte han. Ska jag behöva göra dem en sådan sorg? Men när dörren var stängd om gåskarn kom det liv i pojken. Han rusade iväg över gårdsplanen, hoppade upp på ekbrädan framför ingångsdörren och sprang in i förstugan. Här strök han av sig träskorna av gammal vana och närmade sig dörren. Men det bar honom alltjämt så emot att visa sig för far och mor att han inte orkade lyfta handen för att knacka. Det är Mårten gåskarl det gäller, tänkte han då. Han som har varit din bästa vän allt sedan du stod här sist. Och ett ögonblick påminner han sig allt vad han och gåskaren hade gått igenom på frusna sjöar och stormigt hav och bland farliga rovdjur. Hjärtat svällde av tacksamhet och kärlek och han övervann sig själv och slog på dörren. Var det någon som ville in? Sa far och öppnade. Mor! Ni får inte röra gåskaren, ropade pojken. Och med detsamma gav gåskaren och Dunfin som låg bunna på en bänk till ett glädjeskrik så att han hörde att de ännu var vid liv. Den som också gav till ett glädjeskrik, det var mor. Nej, vad du har blivit stor och grann, ropade hon. Pojken hade inte kommit in i stugan utan stod kvar på tröskeln liksom en som inte är säker på hur han ska bli mottagen. Gud var rätt, tack och lov för att jag har dig här igen, sa mor. Kom in, välkommen ska du vara, sa far, och inte ett ord mer kunde han få fram. Men pojken dröjde ännu på tröskeln. Han kunde inte förstå att de blev så glada åt honom sån som han var. Men så kom mor och slog armarna om honom
och drog honom in i rummet, och då märkte han hur det var fatt. Mor och far, jag är stor, jag är människa igen, ropade han. Och sen har vi sista kapitlet kvar till imorgon.